Hej allesammans! Det är Trassel 232 och om ni väntar en sekund ska jag bara... Japp, det spelar in. Perfekt. Det var bara det jag skulle kolla. Adrian kan ta och sätta upp dekorationer. På huset, okej, det här blev inte så fint. Vi kan ändra dem. Taket behöver ha någonting som en vintergrön krans i blått och vitt kanske. Rostad krans. Serpentiner. Istappar låter. Nej, det är lysande. Någonting som inte lyser. Finns det? En grankrans låter ganska fint. Nu ska vi sätta upp lite dekorationer. Han kan sjunga lite tillsammans med en liten julsång. Eller ja, vinterfestsång. Loretta kan ta in tvätten faktiskt, kan man tycka. Den är ren och torr och luktar gott. Inte hon inte att den, japp. Adrian ligger och sover lite grann. Vad sägs om att vi låter Camilla åldras upp? Hon är ett småbarn. Hon är... Vi tar en slumpartig egenskap. Klängig. Hon är blyg. Väldigt förtjust i sina föräldrar. Hon är väldigt söt. Fast de skulle behöva ändras lite. Hennes utseende. Vi ändrar henne lite grann i skapen. Se. Ger henne lite mer tidsanpassade kläder. Hon kan få ha den här frisyren. Lite vilda lockar. Och sen ska hon ha på sig en klänning faktiskt, tycker jag. Till exempel den här väldigt söta. Där ja, sen kan hon ha på sig lite mer tidsanpassade skor, eller ja. De här små mokasinerna får dyga. Eller så skulle hon ha... Nej, hon skulle inte kunna ha varit sådär, för de där... Pärlorna ser ut som om de är gjorda av plast. Men den här frisyren kan man ha. Men jag är ju tyvärr så håret ser lite rakt ut. Men vi får låtsas att den har... Ja, vad ska man säga? Afrotextur på håret. Då kan man ha på sig den här lilla klänningen som finkläder. Och skorna ska inte vara regnbågsfärgade.
De där som är söta strumporna. Men han har en liten mössa som accessoar. Jag tycker han kan ha ett hårband. Det är lite för stort, men man förstår liksom principen på bandet i alla fall. Det finns också en fin ljusblå färg. Pyjamas, vad ska man ha att sova i? Här känner jag att jag borde ladda ner ett Mötlime. Den här lilla custom contenten har jag gjort. Det är egentligen ett underställ för herrar, eller ja. Festkläder. Då kan man också ha de här lilla kvinnorna. Ja, det är samma men bara lite längre. Den gröna var väldigt söt. Badkläder. Då får man ha den här baddräkten. Sommarkläder. Man kan ha den här, fast det är rutigt. Den var den faktiskt väldigt söt i. Sen kan vi se om det finns någon liten mössa vi kan ge henne, en solhatt eller så. Det finns en liten solhatt här faktiskt. Inte någon enfärgad. Ja, det kan vara den vita solhatten. Har ju några fler hattar tror jag. Här har hon som ett stort. Där, den där var hemskt söt. Den tar vi. Inte på den här liten mössa. Ni kan ha den här lilla kappan. Och sen om vi kan hitta någon kjol till den, en lång kjol. Nej, det kan vi naturligtvis inte, för då är ju allt för bra. Vi behöver ladda ner lite mer kläder till småbarn tycker jag. Jag har liksom inte tänkt på det. Det kan vara den här för den ser lite tjock och varm ut liksom. Sådär, så den är lite randig. De här ser ganska varma ut i alla fall. Vi får låtsas att det är ett par varma strumpor hon har på sig. Har hon några handskar? Ja, det har hon. De är väl egentligen inte så korrekta eller vad man ska säga, men det får bli lite som det blir. Alltså, Ove skulle vilja att hon hade en något lång ärmar på sig. Hon har ju liksom inte en långärmad kjol. Eller långärmad, jag menar lång. Men den här kanske är bra. Ja, det ser kanske lite tokigt ut, men om man tittar på den så här så ser hon i alla fall proper och 1800-talsaktig ut. Man kan faktiskt ha den här lilla hatten jämt tycker jag. Jag tycker den är väldigt söt. Eller kanske ett sånt här band med en stor rosett på. Eller den här ska hon ha.
De kommer inte vara småbarn så länge, så det... De är inte det, de måste dra sig upp ganska snabbt. Charnu? Ah, jag är. Grub him up, schwabi. Lark, yay, boo, leave us. Zilnoy. Nu är hon ledsen för hon är hungrig. Droboys nerzy. Warb, schwabi från vanage. Han lagar på något till och med. Bladlindad helfisk. Då kan vi behöva en småbarnsstol också. Och här är en del olika saker. Den här är en fin liten småbarnsstol. Titta. Lite svarvad sådär. Jag kan behålla den här lilla, ja, vad ska man kalla den för, sängen där bebisen ligger. Adrian är väldigt glad. Man kan byta tvättvattnet, städa hos hönsen. Kan köpa ett par hönor till. En vit hörna, en svart hörna. Camilla har öppnat nivå 2 kommunikation. Adrian tar och hjälper henne. Jag ska ge henne mat. En macka. Är det bra? Ja, det blir bra. En macka kan du få. Du kan få lite mjölk också. Nu är hon inte hungrig längre, men hon är däremot väldigt trött. Vad vi kan göra är att vi kan låta henne bo här inne. Hoppa på övervåningen. Nugget börjar bli gammal. Nu är hon ledsen för att hon är uttråkad. Nu börjar hon vandra omkring. Där finns en räv. Ska hon hälsa på räven? Hon blir sakta bättre på att gå. Nej, jag tror hon inte gör det. Någon ringer dig igen. Grattis på födelsedagen i efterskott. Ja, det var väl kul. Annat. Vi ska inte leka i toaletten. Men det vi gör är att vi kan göra i ordning det här rummet lite snabbt åt henne. Med en kotta.
sing. Jag gillar den här metallsängen av Perisens. Oj vad dyr den där. Det hade jag inte väntat mig. Nåja, det är dyrt att skaffa barn. Det är det. Ett sånt här mysigt lapptäcke. Sen behöver vi lite belysning. Har vi råd med en taklampa där? Sådär. Sen kan man faktiskt få lite leksaker också. En leksakstekopp. Den kan man få. Och mer. De här klossarna. Nu har vi typ inte råd med dem. Men hon har i alla fall de allra mest grundläggande sakerna. Hon får bli buren här. Jag tror inte hon kan gå i trappor än. Någon ringer. Björn Sundin vill komma över. Ja, jag hade fan vill göra. Nu kommer en räving. Tog ett ägg tror jag. Vad tog den? Den tog ingenting. Den tog ett genomskinligt ägg. Eller nej, det är ett vanligt ägg. Det är bara det är svårt att se nu i snö. Där har vi hon Kim. Vi kan prata om sig vad förtroligt. Ge henne en vinterfestpresent. Hon kan få upp strumpor. Vi känner henne lite grann. Prata om händighet. Prata om sig vad förtroligt. Rutan runt i soptunnels. Det kan vara bra för relationen att laga mat tillsammans. Erbjud hjälp med ärenden, ja. Det kan man göra. Nu så kommer vi från våra här. Kan du vara snäll och plocka några av de där speceribeställningarna? Okej. Okay. Ett utbud av ägg, mjölk, mjöl, ost, socker och djurgodis. Nej, den här djurkomfort. Får jag ta. Sex vita ägg. Okej, okay, det låter ganska lätt. Nu behöver du i alla fall Glorietta Blom lägga sig. Hon är väldigt trött. Och stackars AJ måste gå på toaletten, den är väldigt snabb. Vill Camilla fortfarande och sover? Ja, det gör hon.
Ja, men nu blir den sen. Okej. Och jag har ju ett kläckbart ägg som kommer att kläckas. Det kan bli rätt bra utdelning faktiskt, det kan man lita på. Åh! Är det blå ägg eller ser de bra ut? Där kläcktes en liten kyckling. Vad söt den var. Och då mår du en räv. Nu kommer en till liten kyckling. Oj, de går inte i varandra. Vi måste ge den här hönan ett namn, Diva. Där är vi gamla Nugget. Där är vi den vita hönan, som heter Elise. Nu är hon jättesmutsig, hon måste verkligen duscha. Ja, ta ett bad. Och Camilla lägger fortfarande här och sover. Aha, kylskåpet är trasigt. Glorieta där ändå uppe. Adrian har fått till att laga kylskåpet. Oj, vad mycket vatten där på golvet. Camilla har fantasifärdigheten. Ja, för att hon leker med tekoppen. Okej. Okay. Sen kan hon stacka block. Nu är hon ledsen för att hon är en dålig grej. Okay. Jaja, Adrian håller på att tvätta i bossans sjö. Det var jag trodde att han gjorde i alla fall. Han behöver ta ett bad, sen behöver han bada Camilla. Vill du ha mat? Okej, du kan få mat. Gå på äpple. Lite ärtor. Sen behöver vi tvätta henne faktiskt. Hon är ledsen för att hon fryser och hon tycker att allt är hemskt i princip. Panshaksa! Miman's a fool! Yanavi! Reta kan ta och städa skjulet faktiskt, kan inte ha det. Det är väldigt smutsigt. Ah!
Ja, hon leker med henne. Okej. Måste ge henne ett bad. Eller hönorna gick in hit. Så ja, nu är hon ren. Hon mår faktiskt helt okej. Pick-picka mot Carl. Ge kycklingen ett namn, Myson. Åh, oh, hon kan krama kycklingen och leka med dem. Oh. De är så söta de här små barnen. Nu kan hon prata, för att hon har pratat med Hansen. Adrian kan faktiskt ta och lära henne att gå på botta. Det skulle nog vara bra, om hon kan. Hon får träna henne. Och sen kan hon lära henne former och lära henne att starta. Det här får vi ta och spola förbi. Det tar så lång tid nu. Nu är hon ledsen för att hon blir pickad av en höna. Nej, det får inte stöka till. Hör du? Det är en att inte stöka till. Vill du ha lite blåbärskilt? Varför är hon ledsen nu? Ah, hon hade en olycka när hon hade pottan. Nu kan hon gå i trappor. Men hon är fortfarande ledsen. Jag har för henne tröst. Så nu ska du få lära dig med andra potten. Hon ringer Glorietta. Simon undrar om vi vill följa med till hennes hus. Nej, det vill vi inte. Kom igen, du klarar det. Stöker du på potten? Nu kan man använda pottan. Hon behöver bada, hon är också vrålhungrig. Snabbt gymmet på. Det är bättre än ingenting. Jag tror hon somnade lite i badet. Hon är väldigt hungrig. Hon ska ligga på is, ställa på bål och mat. Jag kan laga mat som lär dig.
Camilla är väldigt hungrig. Jag minns att hon är smart på det flingor. Oh, en azuk! En azuk! Rebay! Land for Hazi, y'all! Du kan lära dig ut att säga förlåt. Det är bra. Ah, Yanavi! Det är nästan Glorettas födelsedag. Hon kommer att bli en vuxen sen. Hon är så trött att hon behöver nog gå och läka sig. Och det behöver Adrian också göra. Och där tror jag att mina vänner att vi avslutar avsnittet. Tack så jättemycket för att ni tittade. Jag hoppas att ni har en trevlig dag. Ta hand om er. Vi ses snart. Tack, tack. Hej då.